inför OS så kände jag att det inte var lämpligt att prata om Kina och den situationen. Men nu när du är här i Sverige, vad kan du säga om att Kina har fått arrangerat ett OS? Jag tycker att det är alldeles fruktansvärt. Och jag tror inte jag ska uttala mig alldeles mycket om det än, eftersom att vi fortfarande har trupp i Kina. Så länge jag bär de olympiska ringarna. Men jag tycker att det är alldeles fruktansvärt. Vi vet ända från 30-talet att OS är mycket. OS är en fantastisk evenemang där man förenar världen och liksom nationer möts. Men det är också vad Hitler gjorde innan han invaderade Polen. Det är vad Ryssland gjorde innan de invaderade Ukraina. Och jag tycker att det är extremt oansvarigt att ge det till ett land som så tydligt kränker mänskliga rättigheter som Kinas regim gör. Hur har snacket gått bland er idrottare inför mästerskapet? Vi är väldigt taggade på att vara idrottsmän och snackar inte särskilt mycket om världspolitik. Hur har det varit att leva i OS-byn? Det har varit väldigt trevligt. Det måste jag säga, det kinesiska folk som jag har träffat har varit helt fantastiska. Och jag har haft en väldigt fin upplevelse framför kulisserna.